Utan spaning, ingen aning, brukar det heta när man pratar om omvärldsbevakning. Du som jobbar på museer eller på annat sätt inom kulturarvssektorn behöver såklart ha koll på vad som händer i din bransch. För omvärldsbevakning är en grund för utveckling. Men tiden räcker inte alltid till och därför har Riksantikvarieämbetet startat tjänsten Omvärld och insikt. Där bevakar vi nyheter och trender inom museisektorn. Vi vill sprida goda exempel, belysa utmaningar, men också titta utanför sektorn och se vilken påverkan olika samhällsfenomen har på din vardag. Omvärld och insikt är en nyhetssajt för museifrågor. Och här hittar du artiklar, krönikor, debattinlägg och inspirationsfilmer. 3D-skrivare kan också vara väldigt användbart vid utställningsproduktion. Och Omvärld och insikt finns under Riksantikvarieämbetets sajt raa.se. En gång i månaden så sänder vi museipanelen live där kunniga personer diskuterar aktuella händelser och trender. Och där har vi bland annat pratat om coronapandemin och vilka föremål museerna bör samla in ifrån den. Förslagen var allt ifrån Tegnells piqué-tröja som vi har sett så otroligt mycket, som liksom har funnits med genom hela pandemin, till Zoom-läppstiftet som vi i panik har smält på oss när vi har suttit i pyjamasbyxor i alla de här mötena. Och kanske Löfvens rakapparat som så panikartat behövde reservdelar så att han var tvungen att bryta mot sina egna restriktioner. Och så har vi såklart pratat massor om kulturarvets och museernas digitalisering. Digitaliseringen är en mycket, mycket större fråga. Det är en transformation och ett paradigmskifte som till liten del består av den typen av publikverksamhet som digitala visningar. Men också är ett mycket idogt arbete för att komma vidare i de stora digitaliseringsfrågorna. För att förflytta museerna mycket längre in i den digitala tidsåldern. Vi har också möjlighet att djupdyka i vissa frågor. Som till exempel när vi var med och gjorde en serie webbinarier och intervjuer på temat hållbar digital förmedling. Viktigt med just en Kickstarter eller en crowdfunding-kampanj är ju att det kan vara ett sätt att prova om en idé fungerar eller inte. För det förbinder ju inte att, om vi säger att målet är att få in 200 000 kronor för att kunna genomföra någonting. Och får man då inte in de pengarna så har man då heller inte förbundit sig till att genomföra någonting annat än just det som då kan vara relaterat till den kampanjen. Så att då kan man då backa från det eller hitta andra sätt att finansiera det och så vidare. Och om du inte redan gör det så tycker jag att du ska prenumerera på Riksantikvarieämbetets nyhetsbrev för museer. Där får du vår omvärldsbevakning och också information om de aktiviteter som Riksantikvarieämbetet gör för museer. Det här är ett gemensamt arbete, ingenting vi gör själva. Vi skriver om det som ni tipsar om och det som ni vill veta mer om. Och kanske vill du bidra med innehåll själv, skriva en krönika eller ett debattinlägg. Och då är du varmt välkommen att kontakta oss. Hoppas ni har lärt er någonting nytt idag. Hör gärna av er om ni har några frågor.